Hur känns de nya brädorna? Ja, de är nice. Det ser lite coolare ut att inte ha en softtop, tänker jag. Vad säger du? Va? Vad fan? Vad säger du? Det där. Nej, hör du inte jag? Hör du? Jonte, du startar kameran för sent. Eller för just när man får vågen så blir det som en kick. Och den kicken är alltså väldigt härlig. Tja, jag heter Danny och vi är i Portugal på La Point Surfcamp. Tanken är att vi ska lära oss att surfa. Det ska bli jävligt spännande. Jag är med några polare. Jag ska lära känna några fler. Det ska bli sjukt kul. Häng med. Och nu ska vi ha vårt första surflektion. Första gången i Portugal. Det ska bli riktigt kul att surfa. Det verkar vara ett sjukt skönt gäng. Ja, skojar du. Snygga också. Boom. So I'm Nuno. I'm one of the surf teachers in La Point. We are here in Foz-Lisandre and you are going out to a surf session with the guys. Couple of kooks coming up. Hur gick det då, Danny? Det gick bra, vet du vad? Det var väldigt milt. Men jag kände ändå att jag behövde nog så snälla små vågor för att öva på balans, självförtroende, få in lite teknik. Så det känns jävligt bra ändå. Jag är fett hooked. Jag tänker ju bli host nu. Ska bli social host? Ska bli social host och... ska ni jobba samma så? Okej, då har vi det på film. Danny ska bli social host. Oh shit, nu är det nice. Kameran ska komma där. Ja. Linus, hur känns det att vara tillbaka i Portugal? Alltså det känns jävligt bra. Känns bra att komma hem. Nu är vi vid Board Riders skatepark. Och den är otroligt bra alltså. Det är någonting för alla åldrar typ. Och små trannies, stora trannies, mycket street. Typ en av de bästa skateparkerna jag har kört, så det är svinkul alltså. Okej, okay, chatta på då. Tack, kör tack, tack. Beta, PlayStation och Sega, my skill is still greater. The sickest thing since VD, wicked like VG. Live my life crooked like the left finger on ET. Please believe me, this beat are really... Det här goa hänget liksom, det är good times hela vägen. Med lite skate, lite surf, lite skönt häng, några öl på beachen, lite sangria. Det låter underbart. And rock shell toes, not gators. Show love, not haters. I'm switching over like crossfaders. To a better time and place where safe. Skateparken är nice, man. Det är bales, fyra, det är surf, good times. Är du stoked att vara här i Portugal? Riktigt peppad, alltså. Det är inte ofta man får chansen att vara här och surfa med alla boys. Det är magiskt. Nu ska det drickas vino tinto. Vi är alltså på La Quinta och det här är en vingård och vi ska prova massa olika viner. Jag räknar med att bli en petit peu tipsy och vi ska käka massa ost också. Jag är lite laktosintolerant men det kan vi klara av det, jag tror det. Vi hoppas det. Vi kör. Sweaty wine. It's tasted it also. Skål! In i kaklet! Vad tycker du om det ekologiska vinet? Det är jättegott. Det är lite för lite. Kommer med. Lullig är jag. Är du? Ja, men lite. Men hur många glas? Vad blev det? 4-5? Tror jag fick in med 7. Okej. Unga eller äldre viner? Jag tyckte om de vita vinerna.
bra. Jag kände summer viben där. Ja, jag håller med. Och jag tycker vi fortsätter den här summer viben. Vi drar till Limi Pico som är La Points hangout nere på stranden. Och där tycker jag vi fortsätter den här fyllekvällen. Kom då. Vi ses. Vi ska till Limi Picos, vi ska käka en liten skön barbecue, har jag hört. Dricka några sköna drinkar. Ha det jävligt gött. Titta på den här fina solnedgången här som kommer trilla ner. Ja, så kommer vi avsluta kvällen med lite ännu mer sköna drinkar. Jättesköna drinkar. Vad är målet efter den här veckan? Men en smack the lip. As far as you can with your arm. Go as deep as you can. Go, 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 go! Hur kändes det? Ja, det var nice alltså. Det var fett att vara på typ ett ställe där vågen bryter åt samma håll. Ja. Och frontside för mig. Hi Sebastian! Hi! Hi! Intens! Ja, det var riktigt nice. Surf. Surf, surf, mat, skate, öl, rehab. Rehab. Vinnarna av min Instagram-tävling är Filippa Jannebratt och Isabelle Norén. Stort grattis, ni har vunnit varsin vecka här i Portugal på La Point Surf Camp för två personer. Så ta med din bästa vän, åk hit, surfa, njut av livet och vädret. Så hoppas att vi ses. Grattis! Det kommer gå bra Jesper, du behöver inte vara orolig. Åh satan, nu ska du låta.